hallå Anders och Maria. Daniel Paris heter jag och ringer från Postkodlotteriet. Hej. Tjena Sture. Hej, hej. Tjena Hanna. Hej. Hur är läget? Jo, det är lite nervöst. Ja, tänk att jag kan känna det nästan. Ja. Men du, jag söker ju Maria också. Vart är hon någonstans? Hon är på jobbet. Hur länge har ni varit med i Postkodlotteriet? Ja, det är ganska många år tror jag. Men minns du varför ni gick med? Det var väl frugan som började, så tänkte jag, jag får väl ha en lott jag med, tänkte jag så. Det blev så. Jag tror att det var för att det blev grannyra i Bäckefors, och det är ungefär en mil härifrån där jag bor. Så då tänkte man att nu måste vi skaffa lotter, för att vinna våra grannar nu, då kommer vi ångra oss. Men Hanna, ja? Jag tänker att vi kör på där. Du vill ju bara veta. Ja. Ja. Och jag vill bara berätta. Ja. Du har vunnit 100 000 kronor. Åh herregud, ja. Shit. Anders, du har vunnit 200 000 kronor. Oj. Maria, på din lott har du vunnit 100 000 kronor. Du har vunnit 100 000 kronor. Men sluta. Och Maria har också vunnit 100 000 kronor. Fan, så har vi alldeles... Rösten bär nästan inte. Det är helt fantastiskt. Inte klokt. Ja, tack så mycket. Tack för att jag fick ringa dig. Och grattis till er båda.